Selam, collaborateur de Delta comme Cameron. Ana amla amaskan sur ma ramlo, sur mon sabok de l'eau, ma mon affaire. لو ما عند خان شيء مرتحز ربما سيلقون الساعة خمي قرنا بريف نزحف بزبليو ويك بريف كأوي بريف ويك عم يدل عن تبزبليو حجي قطعت أنا أخبر لكم كلمة أجن حدش عمد سلزخونة هم خاء قدس يوحنا سلزخونة نقول أمان خرستنا وكان هم زي حبيب على بسحنا رحس حدش عمد رحس بعد قدس يوحنا سندابلكو كان زين عمدا مسن فوتو مولدنا مسن فوتو ومعرفتنا كنا حلف خاء بعد قدس فيا حجي قطعت أنا فات مرتخب لكم هاي في ليمون هرمودو يومر جرو Jag studerar till scienceoperator på Konskop kampanjet i skolstunden nu. Det är 10 kilometer till skolan och jag åker buss i skolan varje dag. Jag har bra klasskompisar och de är trevliga. Vår lärare heter Reza. Han är snäll och bra. Jag trivs bra i skolan. Jag har lärt mig något nytt varje dag. Vi tränar på hur en CNC-maskin fungerar och det finns också en manuell maskin som vi tränar med hand. Vi har mycket jobb i skolan. Det var därför jag kunde inte ringa dig på länge. Att på en CNC-utbildning är mycket krävande. Jag måste kämpa mycket. Jag hoppas att jag klarar utbildning och får jobb. Direkt efteråt. Skriv gärna till mig, svara och berätta hur det går för dig. Jag ska försöka ringa dig när jag får det långt med utbildning. Kram David. Hemsi att med seminärerna inom antitimmerterna. Man lite hetsar så väl. Det är bara så låg. Det är en mening så låg. Det är en mörkst. Kutkubbola till. Gudsham kontrollen. Tanåhäk kvällan kubbola till det. حصر زبالن صف زبالن تخوني اتقبلت يا عم مهرون ولا زخونه نجر معناتيو زي اتمسل نيرانا لما حنت مرتنا بخال اتحس تسلا من الرخب السلام كنيات باي باي.